Şöyle. Buraya. Ja, först ska jag få lov att presentera mig. Jag heter Arnefer. Smok. Jag kommer från Finnmarken och vi sitter nu här på puben. Och vi har pratat med några folk här som har varit på den här föreställningen här på Egynt. Och det säger den att det är så jävla dåligt. Och vi är nog med på sån teaterintresserade föreningen i Vaxö. Och vi kommer fly Berättarna, nu kommer vi fly. Ja, kom igår ja. Och det är folk här säger att det är så jävla dålig den föreställningen, att det är så moderna teater. Vi vill nog gärna se på originalen, det är ju så. Och så nu, det är lite dåligt syns jag, för att vi har också mycket att se på där uppe i Vaxö. Vi har den där lyftballongstationen på Vaxö, ja. Så har vi ju sjön och så har vi ju sidoljefabriken, ja. Men den har ju sett ut som den ser nu i väldigt många år, så vi tänkte vi skulle se något nytt, ja, men så vi tar flyet igen nu. Och i morgon. Berätta om något fler. Ja. Klockan 6, ja. Så då är det på morgonen, ja. Ja. Så jag tänker. Har vi gått nu? Ja. Sitter på den sista.